Så vad han kommer göra när han har kört i mål, det är att köra raka vägen bort till Micke Svens specialmotorer och svetsa ihop insuget. Så VS kommer inte tillbaks förrän det är svetsat. Så han kör med hål i insuget i högerbanan. Det är Vidar Strand. Och i vänsterbanan har vi fortfarande ingen namn på chauffören. Vidar Strand är snabbast med 9.019 så här långt.